Isabel, jag vill ta upp lite din låtskrivning också, för du är en sån himla grym låtskrivare och jag har haft förmånen att höra lite på din nya skiva som kommer ut snart. Hur går du tillväga när du skriver en låt? Vart börjar du för någonstans? Börjar du med text eller med gitarren eller ett stycke på synt? Eller, hur gör du när du skriver en låt? Ja, den där frågan har jag fått några gånger och jag kan aldrig riktigt svara på den på ett så här bra sätt, för att det är så olika varje gång. Och det jag har kommit på mer och mer under tidens gång är att det finns inget så här färdigt recept. Dels på hur du skriver en låt och på hur du blir artist, hur du blir känd och så vidare. Det finns ingen sån så här manual att följa, utan i varje ögonblick så blir det på något sätt som att man vet hur man ska göra. Om man bara låter sig, om man vågar vara kreativ och tror att allt är möjligt, då öppnar sig dörrar som man kanske inte trodde skulle kunna öppna sig. Och det är samma med när man skriver en låt, liksom. Det kan vara allt ifrån att jag får, från producenter så kan jag få instrumentaler som jag sitter och lyssnar på och får en idé omkring. Och då kan det vara att melodin kommer först och sen kommer texten. Eller så kan det vara att jag går och spånar på en text eller ett ämne som jag brinner för och som jag vill förmedla, liksom. Men allt det här kommer ur någon form av lek. Alltså jag leker mig fram. Och också så här, släpper spärrar. Det handlar mycket om det för mig. Att så här, våga släppa alla spärrar med hur det borde låta, hur det borde vara. Så här. De finns självklart där, för de är också en viktig indikator. Men det handlar inte om att så här flummer fullständigt, utan man kan ändå ha något, alltså man kan använda det där på ett konstruktivt sätt också. Liksom att veta att ja, men det här är någonting som går hem. Det här är en catchy refräng till exempel. Det är någonting som är konstruktivt, men om man blir begränsad av det och det blir någonting jobbigt, då gäller det att bara vila med det och liksom bryta sig igenom den spärren. Och då kommer det oftast ut någonting som är väldigt kreativt och lekfullt och som också människor kan resonera med. Och som, jag vet inte, det är avslappning liksom, när jag skriver. Om vi låtsas att jag är sångare eller spelar gitarr, men jag har aldrig skrivit en låt, men jag vill verkligen skriva en låt liksom. Var börjar jag? Tar jag bara sitter med mig och skriver eller hur har du tre tips till mig? Vad ska jag göra? Ta din gitarr, koka en kopp te, tänd ett ljus, sitt ner och vibba och lek med gitarren och hitta slingor eller ackord som du verkligen gillar. Och så utifrån det, våga lek med rösten till det, liksom. Det är nog så det jag kan säga, liksom. Ja, men också hitta ämnen som du brinner för, som du vill skriva om. Om det är hjärta smärta som kommer ut, så fine, låt det vara det. Eller om du vill sjunga om hur mycket du älskar din bil, liksom, så kan det också bli hur fett som helst. Allting handlar bara om hur passionerad du är för det du skriver om och liksom hur engagerad du är i den grejen och så här. Viljan att förmedla det. Så det är tips. Känner du också att du liksom att det hjälper dig att skriva inför att du ska göra en ny platta? Att du har ett mål som du jobbar mot och då kommer du igång liksom? Eller hur funkar det där? Skriver du lika mycket hela året runt liksom? Eller är det mest inför en ny skiva du ska släppa liksom? Det är mest inför en ny skiva. Nu för tiden är det så, eftersom att det har blivit mer ett jobb. Det har inte alltid varit så, men nu är det så. Och jag gillar det, att ha en deadline. Så här. Gärna en ganska snäv deadline också. Att jag vet att så här, men nu har du 2 dagar på dig här att skriva klart den här låten. Och då måste jag göra det, liksom. Och tidigare har det varit så här, nej, så ska det inte vara, utan låta bara kommer och kommer. Och det är också en så här idé som jag har fått syna, för att ibland när man jobbar med musik så måste man, då har man en deadline. Då måste man kunna sitta och skriva ner på tvång, eller vad man ska säga. Så för mig har det nästan bara blivit en
ett bränsle att ha en deadline. Liksom.